Så Sådär, förenkla det här uttrycket. Jag gör ingenting här i början. 8-2AB minus 2AB. Sen har jag ett minus b för parentesen här, så jag skriver minustecknet Multiplicerar in b som om det var en positiv faktor. Så b gånger 3 det blir 3b och b gånger minus 3a det blir minus 3ab Sådär. Sen så tar jag och tar bort parentesen och byter alla tecken. Så jag får 8 minus 2ab minus 3b minus minus. Det blir plus 3ab. Sådär. Så vad får vi här då i slutet här? Ja, vi får följande då. Vi får eh, minus plus två stycken AB, plus tre stycken AB, det blir ett AB. Sen har jag minus tre B, då har jag har hanterat de där tre termerna. och Sen har jag en plus åtta här. Sådär!